Terji Rasmussen, välkommen från live. Tack för det. Du var tonläggare sedan du var unglinje. Kvart har du personligen funnits på sjur över tonläggare? Jag har vidtjastö, jag har runt allt landet, från Sumpa till det mest lögne stöjene. Och vi är utan landet alla möjliga turer till nog. Inte finns på sjur sån jag hvis jag inte har spelat tonläggare. Till Guds gör en ting. Och så är det inte en myt att man skårar flera kontrakt när man spelar så. Det har jag finns på sjur. Gonorré. Så så en ting som det så man kunde vara för gjort men det man ju inte ice finns på sjö. Du för gjort den gonorré, vad är det största erbjudandet Löve som tonläggare? Största erbjudandet? Det var inte kört. Jo, det är att spela till sån stor tilltök kvar det äckliga vanliga ljudtekniker och så. Det är nog det största erbjudandet. Då klarar man inte alltid att performa det som man vill. Här har så stor makt. Så missar damerna resten i Hvonn, eller vad? Nej, det är väl någon bilar lika. Det skrutja som jag, det har jag inte. Nej, det var inte. Jag tar kvärt helt till att hon lägger Jerry fast alltså. Inte som spelar men de som skulle uppleva. Jag kan bara snacka från mig själv. Minns man växte upp och man hörde om Beatlemania och allt det här. Och jag förstår inte vad det var för några konfessioner det skrutcha så när efter sina Beatles och så. Men så minns jag var en konsert där för det var teenager och en fusionsspel, pop fusionsspel till danskon, Halberg Larsen. Och här var en kvinnlig basist. Jette Schandorf som misshandlade bassen och i skydar stropp under tröjt och stram och cowboybox. Ta tänkte jag, hette är Beatlemania. Alltså det jag slävar som jag vet inte kvart alltså det var öjligt det är så en ting men det går på spåringen efter ja jag spurgade kvart är det som tonläggare Jerry folk som lustar eller uppleva ja alltså det är så till live och så men då hemma så ligger så ofta och lustar att vi är på en fight och anlägg det ska vara fight anlägg är öle chatta att ungdomar så växer till det bara växer upp vi att medelmåttighet är en betröjfullon och vanlig plastikanlägg och så. Jag var några grunddrängen som är nölse. Jag har ett gammalt anlägg för fjärsen och så. Det var i chock. Där så det kan tonlägga jag och så läs det. Och till synd att det inte upplevt det. Men annars alltid att tonlägger är några antal. Det är några tar ju i kristlig tonlägger säger att ta rätten till att bruka år antal i tonlägger och så. Ta alltid några hälsfjäs. Antal alla tonlägger som du mest är mer eller mindre antal. Det är några antal. Det är inte det. Det är alltid det. Det är några man följer och man det är några som har en resast och allt det här. Så det antal är ju tonläggen utan att det behövs det vara sånt som han sa i Erva.